Nu är en stor dag kommen och välkomna till geovloggen. Nu ska vi nämligen försöka lösa en challenge som jag har jobbat med länge. Det är att man ska fylla hela D3-matrisen med attribut cykel. Så vi ger oss ut här nu i skogen och ska gå ett varv och logga lite cacher, och längs med spåret nu så kommer den här speciella cachen finnas. Häng med ut i skogen. Nu ska vi ut på rövarjakt och leta efter burkar. Nu är det inte långt kvar till den speciella cachen. Och jag ser den! Jag ser den! Nej, vad hände? Den satt fast. Vi har klarat det. Ja, vi har klarat det. Yes. Ja, vi har kämpat. Det var inte det lättaste att hitta alla cacher som hade liksom rätt DT med attributcykel. Vad tog det oss? Ett halvår från något sånt. Den här var rejäl fast i trädet. Det var både ståltråd och en krok. Så där. Jo! Vart ska vi? Vart är vi? Vi ska däråt. Det är ganska brant här, förstår du. Jag går upp här. Oh. Nu förbränner vi julmaten. Bort ska den. Jag har tappat min mössa. Jag har tappat min mössa. Där. Hittad. Har du hittat något? Där. Där uppe. Där uppe. Nu kommer den. Tackar. En pinne i ansiktet. Vi hänger tillbaka på fiskespöt. Varsågod. Nej, i klykan. I klykan. Nej. Den här klykan. Så. Snyggt, så var den loggad. Neråt, tror jag. Ska vi ner för det här stora berget? Ja. Så tar vi stigen runt sen. Vi ska däråt. Men vi tar oss ner där. Rakt genom terrängen. Ja, vi har ju den där. Ja, det är den. Så har vi varvet här liksom. Så vi går rakt ner för berget här. Ja, vi ska ner, ner här någonstans. Ja. Framåt! Jag gör som rådjuren och springer bara rakt ner. Här sitter en räv. Vad gör han här? Fin var han. Vänta på mig! Jag har tagit med.
Jag hade tagit mig ner till stigen 50 meter där och bara vad är min mössa? Jag hade tappat den igen. Så det bara ge sig upp i berget. Så cashen igen. Och nu hittar den igen. Ja, det är väl bara att gå ner igen. Han verkar inte ha någon bra kondis med tanke på hur mycket jag flåsar. Halt där också. Ja. Jag ska ta mig ner nu till stigen. Och sen så får jag försöka ta mig fram till cashen utan att tappa mössan igen. Inte den. Ja shit, jag var helt slut efter jakten efter mössan. Och så hamnar man på den här cashen. Det är massvis med korkar som man ska dra ut och någonstans där så finns en cache. Jag tänker att man borde se det när man tittar igenom så här. Ja, en bra sak att alltid ha med sig är en ficklampa. Det har vi ju gått igenom förut. Och jag lär mig aldrig. Misstänkt föremål. Det hade man kunnat missa, kan jag säga. Ja, jag börjar med att återställa burken då. Den ska vara där. Var ska den här vara? Där. Och den där satt säkert där. Och den där satt där. Om du har vart den satt någonstans. Det blir mörkt fort så här års. Det gäller ju att ha med sig som sagt var ficklampor och frukt. Jag har precis ätit ett äpple så jag känner mig lite piggare. Den där turen i backen upp och ner för att jaga min mössa. Den tog på krafterna. Men jag tänker att det här får bli sista på den här rundan. För som sagt det börjar mörkna. Och vi har en bit att åka innan vi ska komma hem. Jag står och tittar efter cashen här som ska finnas här någonstans. Jag är liksom 0,4 meter ifrån den. Hängande står det. Inte där. Inte där heller. Här då? Nej, inte här heller. Vart kan den då vara? Nej, nu är jag ledsen. Hittar ingenting där. Det kan vara lite svårt att leta också när det är typ 10 cm tjock snö som ligger som ett täcke på marken. Men i alla fall, vi lyckades i alla fall lösa den där challengen som vi har jagat ett par månader. Och jag hittade min mössa till slut, jag har den i fickan. Så på det stora hela får man väl vara nöjd över den här rundan. Och som tröst då, för att jag inte den sista, så kan ni slänga in en prenumeration, eller? Snälla.
Och sen kommentera gärna. Släng upp en tumme med. Jag är glad. Och du, dela videon med någon rolig kompis också. Han vill säkert se det här. Vi hörs snart igen. Hej då!